och välkomna till Veckomagasinet. Världen har inträtt i robotåldern. De kommande två decennierna beräknas 52% av de svenska jobben kunna ersättas av digital teknik. Men vad leder detta till för samhälle och vad blir konsekvenserna för den ekonomiska politiken? Stefan Fölster har skrivit Robotrevolutionen, Sverige i den nya maskinåldern. Stefan, välkommen. Tack. Det här är din bok som kommer ut precis nu i dagarna. Hur kom det sig att du började intressera dig för robotar? Det har ju nog varit sen jag var barn, när jag klippte sönder dammsugaren och alla andra hushållsmaskiner och skulle bygga en hushållsrobot. Du försökte bygga robotar som barn? Ja, men sen blev jag bryskt avbruten, så det blev aldrig något då. Och blev ekonom istället. Ja, precis. Men för ett par år sedan så började jag skriva som forskningsrapporter och utredningar om just effekten av automatisering på arbetsmarknaden. Och det blev så stort intresse och efterfrågan, så då fördjupade jag mig och jag skrev även denna bok. Den här boken som är väldigt, väldigt intressant och har ett väldigt brett perspektiv, mycket bredare än bara det ekonomiska på robotarna. Men den hävdar som väldigt många andra böcker i den här genren, som man väl ändå får säga att det har blivit nu, att det här tekniksprånget är annorlunda än de tidigare. Men har vi inte alltid sagt det? Ja, kanske det. Och tekniksprång har alltid varit annorlunda, vill jag hävda. Eller åtminstone kan man säga att teknikskiften har aldrig liksom drabbat alla lika. Utan några har lyckats göra något av det. Storbritannien som var först med industrialiseringen. Sverige kom ju först 50 år efter och några andra länder är fortfarande inte industrialiserade. Och så är det med det här teknikskiftet också. Att det hänger väldigt mycket på, om det blir bra eller dåligt, vad vi gör av det. Och därför är det så viktigt att fundera på hur vi gör något bra av det. Och sen innebär ju det här en större utmaning. Därför att denna gång är det inte en mängd människor utan utbildning som blir efterfrågad vid löpande bandet, utan tvärtom. De blir bortrationaliserade och vi får större problem med fördelning, fler människor som redan har låga inkomster som har svårt att komma in på arbetsmarknaden till exempel. Så det här tekniksprånget är annorlunda i bemärkelsen att de här jobben kommer att försvinna och inte ersättas av nya jobb för människor? På det medellånga perspektivet tillkommer det nya jobb också. Och länder som reformerar och anpassar sig, de kommer också att klara sig bra, vill jag hävda. Och Sverige har ju reformerat rätt mycket under 90-talet och periodvis under de senaste åren också. Och så ser man också att Sverige har lite ökande sysselsättningsgrad, liksom Tyskland som har reformerat mycket, Kanada och Australien. Men länder som inte har reformerat mycket, och dit räknar även USA, har faktiskt haft en väldigt dålig sysselsättningsutveckling. Mm. Och det är så perspektivet nu. I det riktigt långa perspektivet, när robotar kan allt bättre än människor, då tror jag att många jobb kan bli som det som jag kallar för Christer Fuglesang-jobb. Ni vet, vår astronaut som bara jobbat på riktigt 3 veckor i sitt liv och förberett sig. Han har förberett sig ganska hårt. Ja, precis. Ja. Precis. Ja. Och det, så kommer ju, jag tror Sverige kommer att vara ett land där vi ställer krav på att människor ska förbereda sig. Även om de aldrig eller bara korta perioder får chans att jobba på riktigt. Och jobba trots att man inte behöver. Att vi strängt taget kanske inte behöver för vår materiella levnadsstandard. Men jag tror att vi kommer ändå anse det viktigt för att vi har ett samhälle där det lönar sig att anstränga sig, att utbilda sig. Att se till att ens barn utbildar sig. Att det blir ett samhällsskikt. Många är ju väldigt rädda för den här jobb-armageddon. Så vi journalister läser om att redan automatiserade artiklar som skrivs av dataprogram och robotar och så vidare. Men om det nu är så att de här robotarna förstör jobb, hur kan det komma sig, och det här är den vanliga kritiken, hur kan det komma sig att produktiviteten inte har gått upp i till exempel USA och Storbritannien de senaste åren? Ja, till det finns en rad så yttre förklaringar. Det har varit finanskris, en demografisk förändring, fler som närmar sig pensionsåldern och fler yngre som kommer in och så. Men om man bortser från allt detta, så är det också så att digitalisering skapar värden som inte fångas i BNP. Så det kan vara så att mer av
produktion och BNP finns i något som inte som mäts då, längre. Som vad då, till exempel, tänker du på? Ja, till exempel min son tycker att världen blir bättre om Grand Theft Auto blir bättre. Men det är ett dataspel? Det är ett dataspel, men det tycker inte SCB. De räknar inte in det. Och det kan verka litet nu. Men i takt med att fler och mer av det vi producerar och konsumerar finns i virtuella världar, då blir det stort. Och likaså andra saker som att självstyrande bilar kanske kan halvera antal dödsolyckor i trafiken. Det skapar jättestora värden för oss, men det kommer aldrig räknas in i det. Men kommer robotarna synas i produktivitetsutvecklingen snart? Ja, det är jag inte säker på, utan jag tror mer att mer och mer av levnadsstandardökningen helt enkelt inte mäts i BNP. Mm. Och att SCB kanske kommer, att vi alla kommer att leta efter andra mått på levnadsstandard än enbart BNP. Fast det här låter väl ändå ganska farligt, för politiker och beslutsfattare de sätter enorm vikt vid BNP-måttet, och sen så är det en väldigt, väldigt stor del av den här nya och, som du hävdar i din bok, viktiga delen av ekonomin som är helt osynlig. Ja, det finns väl en risk att man fattar fel beslut då? Ja, det finns det. Och jag menar också att Riksbanken till exempel fattar en del felaktiga beslut. Men alltså, det är inte i någon existentiell mening farlig. Utan jag tror att medvetenheten kommer också öka om att levnadsstandarden ökar på sätt som inte fångas i BNP. Mm. Men det är existentiellt farliga då? Robotar, livsfarliga robotar, robotar, artificiell intelligens, robotar som tar över. Du säger ju att i den här boken att robotarna kommer så småningom bli bättre än oss på allt. Bör vi vara rädda för det här? Säkerhetsriskerna? Ja, dels är det så att det finns saker som kan bli sämre längs vägen. Ett litet exempel är att om man bara delar ut iPads i skolan och alla elever sitter och surfar på, ja, vi vet, vi vill inte veta vad. Grand Theft, vad heter det? Då kan det bli sämre. Men om man gör på rätt sätt, då kan det bli mycket bättre. Men om man tar så de största riskerna, så är det ändå att vi bygger datorsystem som människor som vill oss illa på olika sätt kan hacka sig in i. De kan själva använda tekniken, så som IS har haft stora framgångar. Därför att man på sociala medier rekryterar, man använder GPS och internet för att koordinera en ganska stor krigsinsats. Och Putin i Ryssland lyckas ganska bra med opinionsbildning, propaganda på de sociala medier. Och så där tror jag att de stora riskerna finns. Och det kan, sånt kan i förlängning också göra att vi ändå måste ägna ganska mycket arbetstid och resurser åt att ha ett teknologiskt försprång över terroristerna och andra. Vi ska jobba som robotkontrollanter. Ja, robot, alltså det är inte bara det där att någon kan hacka sig in i, utan det är till exempel att få många svenskar att som har förtroende för vad som är sanningar och fakta som sprids på internet och vad som är rykten och sånt. Det är en ganska svår uppgift. För det här är en av den poängerna i din bok, att robotiseringen är inte bara det som vi lätt tänker på, det vill säga robotar som går runt och städar och plockar skräp, utan det är hela digitaliseringen, allt från egentligen Airbnb till Uber och på alla de sätt som ekonomin digitaliseras. McKinsey kom ut med en studie nyligen som där de pratar om att man bör mer tänka på det här som att det är aktiviteter som slås ut av robotarna än direkta jobb. Håller du med om det? Ja, och de här studierna som hävdar att vartannat jobb kan som automatiseras inom 20 år, de avser egentligen yrken eller arbetsmoment. Och flera av oss kommer säkert kunna glida över till nya yrken, kan man tänka sig, utan att förlora sin anställning. Och en del kommer generationsväxla och sen uppstår det nya jobb. Så att det blir inte så att hälften av befolkningen kommer att stå arbetslös om 20 år. Men samtidigt, många av de här nya företagen som lyfts fram, YouTube, Instagram, de är värderade till miljarder, men de har bara ett fåtal anställda. Är det en signifikant förändring?
som kommer med den här digitaliseringen? Ja, det är det nog. Och betyder också att om man är först med ett sådant företag kan man snabbt erövra en stor del av världsmarknaden. Så det är ganska viktigt att ligga i framkanten. Mm. Men sen är det samtidigt så att i länder som reformerar sina skattesystem, arbetsmarknad, utbildningssystem och så, så att man skapar goda villkor för nya jobb, då skapas det också väldigt mycket jobb som inte är just IT-jobb utan som är sånt som vi köper mer av för att våra inkomster ökar och som är arbetsintensiv. Hotell, restaurang, turism, delikatessdisken på ICA och många sådana saker. Och bara för att någonting kan automatiseras så behöver inte det betyda att folk efterfrågar just den produkten. Jag tänker på hela den här trenden med alla hipster som ska brygga sitt eget öl på ett mycket mer ineffektivt sätt än maskiner kan göra det, men de kan samtidigt ta mer betalt för det och så vidare. Du tänker dig den typen av utveckling också? Ja, precis. Och det är en särskild aspekt att vi kommer att kunna göra saker hemma med hemmarobotar. I min kalkyl kan vi nog spara en timme arbetstid hemma. Vi jobbar ändå ganska mycket hemma fortfarande. En del av oss i alla fall. Mm. och sen är frågan i vilken mån ersätter man sånt man köper på marknaden? Eller går det tvärtom? Till exempel gör vi ju det mesta av vår tvätt hemma med vår lilla tvättrobot, tvättmaskinen. Men det är inte självklart. Det kanske man istället hittar ett bra sätt där det kan samlas in av robotar och göras som en tjänst på marknaden. Men företag som hyllade svenska företag som Spotify och Skype, är de så viktiga för Sverige? Det skapas ju inte särskilt många jobb runt de här. Eller kommer det hända på sikt? Är det vad du säger? Jag tror att de är väldigt viktiga. Och dels så är det intäkter som sen ger upphov till exempel investeringar i nya startups. Så det blir en hel ganska bubblande IT-miljö som vi ändå har. Och sen är detta också en kompetensbas för att så nästan vartenda företag i Sverige som har anställda håller ju på med en digitalisering som ibland kan som förstöra jobb, men ibland är också basen för att skapa nya jobb. Och till exempel vår dataspelsindustri som ändå växer, den skapar ändå också nya jobb. Hela den här debatten om att vi måste jobba tills vi är 75 och så vidare som förre statsminister Fredrik Reinfeldt lyfte. Du säger i boken att detta förändras nästan helt av den digitala tekniken och robotar. Och sen visar du i boken att vi svenskar bara jobbar 8% av våra liv. Vi har en graf här från boken. Kan du förklara? Jo, det är ju så att som hälften av våra liv är vi som pensionärer eller barn och ungdomar och utbildar oss allt längre, numera till nästan 30-årsåldern. Och i det som är kvar, så att säga det huvudsakliga arbetslivet, då är det en del arbetslösa, sjukskrivna och förtidspensionärer. Och sen har vi semestrar och helger och även de arbetsdagar vi har, så arbetar vi sig 8 timmar och sover och har fritid resten av tiden. Så att räknar man våra egentliga arbetstimmar som del av liv så är det bara 8%. Och då, så när man inser det, då inser man också att om man nu tycker att automatisering kan skapa utrymme för mindre arbete så behöver det inte nödvändigtvis ha mindre arbete sätt över hela livet, utan det kanske mer kan handla om flexibilitet, om hur man fördelar det här under livet och även mellan människor. Många lyfter ju fram medborgarlön som den form som socialförsäkringarna bör ta i framtiden på grund av robotarna och svårigheten för människor att hitta arbeten då. Du hävdar att vi delvis redan har medborgarlön i Sverige. Ja, men tänk när folkpension infördes, då dog vi i genomsnitt ungefär samtidigt som man fick rätt att ha folkpension. Nu dör vi i genomsnitt 20 år efter, så att i praktiken har vi infört en 20-årsperiod i slutet av livet med medborgarlön. Många är ganska friska och pigga och jobbar avlönad eller oavlönad.
på olika sätt. Och sen har vi också mellan 20 och 30 år med längre utbildningar som också liknar lite medborgarlön. Så att vi har liksom infört det från kanterna. Och det är nog det rimliga sättet att göra det på. Därför att, så det blir lite orimligt om man tänker sig att, att vi betalar en dyr ingenjörsutbildning åt någon med skattebetalarnas pengar och sen säger den att jag tar lite medborgarlön och jobbar bara några timmar i veckan. Mm. Ja. Men kan man tala om en arbetslinje i robotåldern? Ja, jag tror att för ett land som Sverige som ändå har så där det finns en sån här levande möjligen lutheransk tanke. Men inte lutheransk egentligen, utan en tanke om att det ska finnas en slags sammanhållning i samhället. Så tror jag att det kommer alltid finnas en majoritet av människor som vill ha system som gör det intressant och nödvändigt att utbilda sig framför allt. Och även barnen måste ha det som skäl att utbilda sig och vilja uppnå något i livet. Om man släpper på det, då hamnar man lätt i, som i filmen Hunger Games, med områden där som degraderar i någon mening. Och det blir väldigt svårt för en demokrati, tror jag. Men robotåldern riskerar också att generera, du har varit inne på det lite grann, extrema ojämlikheter, alla Hunger Games, både i teknologi och i inkomster. Hur bör man tänka kring det? Vad ska man göra åt det? Ja, skillnaden mot Hunger Games är att alltså, där var det ju en slags fattigdom. Men i robotåldern blir det ändå relativt billigt att upprätthålla en ganska god levnadsstandard även för fattiga. Men sen kan det vara enorma inkomst- och förmögenhetsskillnader mot de här fattiga men med god levnadsstandard till de som lyckas lansera den senaste roboten eller något sånt. Och där kan man fundera på olika saker som hur man bedriver politik. I Sverige är den mest lägst hängande frukten att bygga mer bostäder så att inte priserna, förmögenheter hos dem som har de största bostäderna bara skenar iväg. Men det kan också vara så att de här förmögenhetsskillnaderna inte blir lika stötande som de var en gång i tiden när de fattigaste faktiskt svalt. Eftersom folk inte kommer svälta. Men det finns väl ändå stora säkerhetsproblem inbyggda i det här, oavsett även om man inte lägger en moralisk aspekt på det här och tycker att det här är fel på grund av människors lika värde och så vidare, att det finns ändå inkomstklyftor och kan leda till brottslighet, säkerhetsproblem och så vidare i samhällen som egentligen inte är sammanhållna samhällen. Det måste ändå finnas ett intresse av att hålla ihop det här, eller hur? Ja, absolut. Och det är därför jag tror att Sverige alltid kommer välja en samhällsorganisation där det handlar inte bara om inkomst- och förmögenhetsklyftor, utan där de som har som lägst inkomst måste känna att det finns något meningsfullt för dem att göra och något sätt att ta sig fram också. Mm. Hur beskattar man då människor och robotar? Ja, det blir en väldigt intressant fråga. För att om man tänker sig att mer och mer sker i virtuella världar på servrar som kan ligga någon helt annanstans, så blir också beskattningen mycket svårare. Och kommer förmodligen behöva ske efter andra principer. Och man kanske behöver förmodligen sänka skatt på arbete, åtminstone för många med låga inkomster som mest för arbete kan inte vara samma bas för välfärdssamhället längre. Och det mest naturliga är att i viss mån har vi ju redan börjat beskatta miljöskador mer. Kanske finns gränser för det. Men i grunden i övrigt är att beskatta konsumtion mer. Och det kan vara mer moms. Kapitalinkomster. Det är lite problem om man ska beskatta avkastning på investeringar. Nya investeringar. För de investeringarna ska ju också generera nya jobb. Mm. Och därför tror jag att man i slutändan måste beskatta både arbete och investeringar mindre och konsumtion mer. Mm. Du nämnde miljöaspekten. Den som jag tycker är den mest
intressanta och positiva sakerna med den här utvecklingen är de studier som du också talar om i din bok. Du nämnde bland annat att självstyrande bilar som kan leda till att 4 av 5 bilar i en stad som Stockholm försvinner från gatorna. Det vore ju helt fantastiskt. Man tänker sig allt det utrymme som man kan, som nu används till parkeringar som man kan plantera träd på eller göra annat med. Hur kan vi redan idag investera mer i den här robotiseringen av trafiken? För självstyrande bilar, de finns ju redan. Det är en del av det här som verkligen inte är science fiction. I själva verket tror jag att vi är alldeles för fixerad vid betonginvesteringar. Med digitala investeringar, de kommer till korta i Sverige. Det går för långsamt, trots att de ofta ger ganska billiga resultat jämfört med nya vägar och räls. Mm. Och ett exempel på sånt som har eller inte har skett är att vi hade kunnat få hjälp att se vad köerna är i trafiken och hjälp att då vart man ska köra. Redan för 15 eller 20 år sedan, det har funnits i USA på sina håll. Men det hände inte i Sverige. Och nu först har ett privat företag kommit, Waze, som har ett jättebra system när man ser hur köerna är. Men det visar hur om inte sådana som Transportstyrelsen och Trafikverket och så ligger på tillräckligt med digitala investeringar, då kan det ta så onödigt länge. En av slutsatserna i din bok är, eller du hävdar att om Riksbanken hade förstått det här med robotiseringen så hade man sänkt inflationsmålet till 1%. Varför då? Ja, eller gjort det mer flexibelt. Det är så att min analys är att digitaliseringen gör att det blir rätt billigt att producera mer, då är inflationen låg. Och om man då bara blåser på med negativ ränta som Riksbanken gör, då uppstår det ganska stora bubblor. Jag tror att vi är på väg in i en bostadsbubbla om vi inte redan är där. Och som kan spricka, och det är ganska farligt för ekonomin. Nu till Riksbankens försvar får man säga att riksdagen har ju lyft ansvaret för bubbelbekämpning till Finansinspektionen, som man har skapat en ganska stor oreda. Men om man bortser från det, så just nu är som penningpolitiken på obestånd i Sverige. Men den här paradoxen som många talar om efter finanskrisen, att inflationen faktiskt inte tar fart. Du hävdar att den har att göra med digitaliseringen och robotarna. Ja, nu i det korta perspektivet finns annat också. Men det är ändå så att inflationen har varit väldigt låg i 15 år. Så att det inte bara att oljepriser har fallit eller så. Så robotarna kommer inte bara ta alla våra jobb, de kommer även att eventuellt orsaka nästa finanskris. Men det kommer i alla fall inte vara några trafikstockningar i Stockholm. Stort tack för att du kom hit, Stefan Fölster. Och digitalisering och robotisering får vi säkert anledning att återkomma till här i Veckomagasinet. Stort tack för att ni har tittat.